Hey, Hoopa. Yeah, I'm like 6 years old. Hei, de går til skolen nå. Mamma har så rånå. Hei, alle hoppa. God morgen. Hei, Hoopa. God morgen. Nå skal vi gå til skolen. Skolen, så kan vi se Nima. Ja, skal Heidi träffa Nima? Nima är Heidis bästa kompis. Eller hur, Heidi? Ja. Ja. Nima är en vän som är kvar, har bak. Nima, ni lo. Mä jag med Heidi. Hej. Hej då, vi ses sen. Hej då. Ha det så bra. Ha en bra dag. Hej då, bye bye. En kram mamma istället. En kram mamma istället. I ska dig. Okej. Okay. I love you. Mamma. Pappa chื่อ alai? Pika. Mamma chื่อ alai? Kim. Heidi chื่อ alai? Heidi. Bye bye. Bye bye. Chื่อ Nova. Chื่อ Nova. Becca. ไป ส่ง Heidi ก่อน. ฝน ตก. โอ้ย อากาศ แปรปรวน. เบื่อ หลาย.อากาศแปรปรวนไปมาเม่นผู้สาวว่าติว่าไปมาเม่นผู้เฒ่าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาคุยกันไหมเนาะ